Start om 5 minuter. 5 minuter till start. Startbilen rullar för en extra provstart om 1 minut. De är iväg invändigt ett Bankwise Ass. Följt av nummer 2 Heluvam utifrån laddas nummer 6 Clockwork. Då har vi 6 Clockwork på väg mot täten i den första svängen. 6 Clockwork som accelererade till täten. Upp på utsidan kommer ett Bankwise Ass. Sedan följer 2 Heluvam. Först i andra spår ett Bankwise Ass. Andra ytter för 5 Swisha. Där bakom 3 Global Benchmark. 6 Clockwork leder när vi kommer till 500 meters passering. Halvvarvet på kilometertiden 13. Leder med nummer 1 Bankwise Ass på utsidan. Ryggledare nummer 2 Heluvam. Andra ytter 5 Swisha. 3 på innerspår. 7 Grand Princess. Tredje ytter 3 Global Benchmark. Avslutar 7 hästarsfältet. Gör 8 Bluebell Dream. Halva distansen avverkad. 6 Swisha. Nummer 6 Clockwork leder. Ett Bankwise Ass på utsidan. Andra ytter nummer 5 Swisha. Ryggledare nummer 2 Heluvam. Vi når 1000 meter. Gör det där på tiden 14 lite drygt. Med nummer 6 Clockwork i täten har ett Bankwise Ass på yttern. Ryggledare nummer 2 Heluvam. Andra ytter för 5 Swisha. Bättre fart på tillställningen då in i den sista svängen här i E3 Consolation för Ston. Leder gör 6 Clockwork. Galopp för 2 Heluvam. 1 Bankwise Ass finns som etta i andra spår. Bakom de här följer nummer 5 Swisha. 1 Bankwise Ass med ett litet övertag då på nummer 6 Clockwork. Det är ett Bankwise Ass Clockwork invändigt. 3 Global Benchmarker som provar. Längst ut spurtar Bluebell Dream. Men invändigt finns nummer 1 Bankwise Ass. Diskvalificerad nummer 2, Heluvam. Resultat lopp 7, V64-4, V4-2, E3 Consolation förstod i samarbete med Agria och ESBox. Här segrade nummer 1 Bankwise Ass och Örjan Kilström, 2 nummer 8 Bluebell Dream och 3 nummer 3 Global Benchmark. Ordningsföljden 1, 8 och 3.
Bankwise Ass ägs av SRF Stable. Rejo Liljendahl tränar. Örjan Kihlström körde till segern. Segertiden 12:06.